vårt huvudskyddsombud på JM kontaktade mig och sa att det fanns en platschef som hette Mart som ville ha lite, ja, som sagt, input från ett skyddsombud och en hantverkare. Normalt sett så kommer man till en arbetsplats och då är ju i princip allting tillvägagångssätten är redan bestämda. Utan att någon hantverkare egentligen har varit med i det skedet där man har kunnat påverka någonting. Personen som har planerat har såklart försökt göra det absolut bästa den kan. Men med inblick från en hantverkare så kan man kanske nå lite längre. Det är det som är ju, jag tycker är ju bäst i väl att skulle kunna se arbetsmiljö på byggarbetsplats från hantverkssidan. Att Fredrik kan ju berätta hur han skulle bygga, hur känns det och var ser man problemet. Alltså vinsterna att vi i tidigt skede skulle vi kunna påverka projektering och planera. Det är så här, vi har det färdig handlingar och de har ju lagt i Dalux, våran digital verktyg. Fredrik fick ju tillgång och gick igenom handlingar och då skulle man kunna skriva en kommentar eller fråga där. Sen bokade vi möte här i Älvsjö med arbetschef, stomarbetsledare, jag som PC och Fredrik som skyddsombud. Och sen Fredrik berättade vad han tycker skulle man kunna projektera bättre eller göra bättre eller vad skulle vi tänka på. Då satt vi tillsammans och diskuterade i någon timme eller sådär. Och lagt i protokollet och sen i väl arbetet där med projektering. Och även lagt i vissa grejer i tidplanen som man skulle börja tänka på. Jag skulle inte säga alls att det är extra arbete. Det var ju sådär, för min del, det var ju bara hjälp av Fredrik. Det arbete som jag gör eller skulle göra, men det som jag kan missa eftersom jag har lite annat perspektiv. Så för min del, det var inget extra arbete alls. Det skulle jag säga, det skulle vara rutin för att förbereda projektet. Jag spenderade ungefär 4 timmar kanske på att vad ska man säga, flyga runt i Dalux, vårat det här digitala verktyget. Då kan jag ju dra mig fram med musen och titta på olika detaljer på huset och ställa mig frågan hur löser man det här. Då kunde jag ställa de frågorna på mötet sen. Att det här har jag sett, har ni tänkt på det? Eller vad, har ni någon lösning på det? Exempelvis. Vi har ju haft ett protokoll där vi har lagt i alla frågor. Sen har vi intern, jag har ju pratat med stomarbetsledare, vi har diskuterat och det båda kom på, det var jättebra input från Fredrik. Och sen har ju väl skickat vidare till projektering och bad om det är möjligt att projektera om. Eftersom det var väldigt tidigt skede så det var inga konstigheter alls. Det är bara att konsulterna som tittat på den där och då godkände våra ändringar. Och då kunde vi ändra en del i projektering. Jag har som exempel, eller bra exempel, det som man inte tänkt på eller man brukar lösa på något sätt. Med det som jag fick input från Fredrik. Stora balkar och sen är ju väl trapplöp som var alldeles för bred och tungde för mycket. Och då projektering lyckades i god tid projektera om den där. Som projektet blev ju för 17, då fick jag väldigt mer tid än vanligt. Så cirka 1 år innan vi skulle starta, då kunde man hinna gå alla delar och involvera hantverkaren. Det var inte bara Fredrik som var involverad, sen hade jag väl också möte med Stomme lagbasen som är tilltänkt. Fick ju väl också bra input från hans sida om konstruktörerna och olika detaljerna. Och sen Fredrik på arbetsmiljö. Jag tror ju väl att skyddsombud skulle bli inblandat samtidigt med platschef eller kanske innan
platschef får veta om projektet. Så tidigt att man borde projekterat. Då är ju någon från hantverkare eller skyddsombud skulle bli inblandat och borde titta på handlingen. Jag håller på att förbereda ett nytt projekt som heter Albatross i Mörby centrum. Och på alla olika forum som vi har på IM så pratas om att involvera skyddsombud, hantverkare i tidigt skede. Att vi skulle kunna påverka projektering och för att det blir bättre arbetsmiljö. Men jag hittade ingen rutin. Men för att göra det enkelt så tycker jag väl kanske att man kan ha en att man skulle ha en pool med skyddsombud som vill komma med sina vad heter det, erfarenheter och synpunkter och dela med sig av det. Jag tror inte att det är något problem för något skyddsombud att åka från sitt projekt i en dag för att hjälpa ett annat projekt. Det borde, i mina ögon så borde det funka på alla typer av företag. Alla företag har väl olika utmaningar och på ett stort företag så finns det utmaningen att man inte vet vilket lag som ska vart. På ett mindre företag så borde det väl vara i mina ögon lättare att blanda in någon tidigt. För de kanske redan vet vem som ska tillsättas på kommande projekt. Men om det finns en rutin att vid det här steget eller när man kollar och granskar handlingar, då ringer man till pool där det är skyddsombud redo att hjälpa till. Det skulle underlätta väldigt mycket. Ja, men om man jobbar på det här sättet så kan man ju tidigt upptäcka risker som kanske kan innebära förslitningsskador bland annat. De arbetsmiljövinster vi kan göra genom att bli delaktiga tidigt är ju att hitta risker som kanske kan vara fara för liv för någon annan som ska jobba där senare. Det är svårt att säga nu, det skulle vi kunna säga efter vi har byggt den där, men efter en erfarenhet, jag tror jag har ju sparat väldigt mycket tid och resurser. Jag tror man skulle kunna säga att man har sparat säkert ett par veckor i arbetstid. Bara på den där 2-mail-samtal, möte och 4 timmar Fredrikstid. Och det är allt som man skulle kunna planera i tidigt skede, då blir värre lösas på plats grejer. Och allt som man kan ju planera tidigt, där kan man ju spara både tid och pengar. Jag kommer kräva från arbetschef eller de som jag får projekt ifrån att det första jag vill ha blanda i hantverkare. Och jag kommer ju försöka bevisa med det projekt som vi startar nu att det kommer ge vinst i tid och pengar. Så jag kommer väl försöka göra det igen.